Browsin är en tjänst som gör det möjligt att bevaka och läsa tidskrifter i fulltext. Den finns tillgänglig både via smartphone, surfplatta och dator. De flesta funktioner finns på de olika enheterna, men utseendet skiljer sig något åt. För att få tillgång till Browsin på din mobila enhet, ladda hem appen Browsin från Google Play eller App Store. Via din dator kan du nå Browsin webb via Medicinska e-bibliotekets hemsida. Är det första gången du använder Browsin uppmanas du att välja bibliotek. Sedan loggar du in med ditt bibliotekskonto. Du kan söka tidskrifter på ämne eller på titel. De tidskrifter som visas, det är de tidskrifter som landstinget har prenumeration på. När du hittar en tidskrift som du vill läsa, väljer du en artikel och går vidare till fulltexten. Är det en tidskrift som du läser ofta, kan du spara ner den till din bokhylla. Då får du notisen när nya artiklar finns tillgängliga att läsa och det visas med en markering. För att ta bort notifikationerna kan du välja att antingen markera ett helt nummer som läst eller alla nummer som lästa. För att ta bort en tidskrift från bokhyllan klickar du dig in på tidskriften och väljer Remove from my bookshelf. Använder du även Browsin webb kan du skapa ett konto för att synkronisera med din bokhylla mellan din mobila enhet och Browsin webb. Du kan också spara enskilda artiklar för att läsa vid ett senare tillfälle eller när du är offline. Ytterligare funktioner som finns är att exportera referenser till referenshanteringsprogram, som till exempel EndNote. Du kan också dela med dig av artiklar via mail och sociala medier. För att personen som du delar artikeln med ska kunna läsa den krävs att mottagaren också har tillgång till Browsin och de tidskrifter som finns där. Har du några frågor? Kontakta Medicinska e-biblioteket.